Så då ska jag ta och så köra ut i Lillgrävan. Och den har ju inte varit ute på ett bra tag nu. Jag kommer inte ihåg riktigt när vi hade den senast. Eller när den var igång senast. Men jag ska ta och så köra ut den, för vi behöver ha den nere på åkern. För det ena stämpet håller på att kunna, och det verkar som att det är en stor sten i backen som ställer till det. Så då blir det enklare att bara ta Lillgrävan och gräva så att man får fram det. Så ta så kör på. Så det är 3 saker som behöver flyttas på. Ja, den startade ju fint. Så då tar jag så kör in de andra grejerna som jag tog ut för att få ut grävmaskin. Nu ska vi av panerskot och sätta på hydraulpamman igen. Och anledningen varför nu blir det lite jobbigt att sätta på den. Anledningen varför vi har kängorna så här är bara för att när den står i 2 till 4, 5 veckor. Och för när den står stilla så vill vi ha kolvarna ihop. Men nu ska vi ta oss och montera den. Och vi ska göra några stödben till den sen. Men det är så här vi vill ha den. Det är när den då är monterad så att kolvarna är ihop. Så att de inte får några skador eller något sånt när grävmaskin bara står. Ska bara hämta verktyg för att sätta i slangarna. Så vi kör på. Men då ska vi ta och byta. Då rensar det i nästa sida kvar. Så då ska jag åka och tanka. Ja, jag återkommer när den är tankad. Så när då är den fulltankad. Sådär. Ja, då ska jag ta och lägga i lillskopan i storskopan. Och se hur det här går. Sådär.
Så då ska jag byta till lillskopa. Så då den av. Glömde av slängarna upp. Men jag är inte som jag gjorde, ta slängarna först, sen ta och skopa. För det är så man gör sönder saker. Sådär. Och så är det bara i med denna också. Sådär, då var den på plats. Det är då detta stämpel som vi ska fixa till. Så det är här då vi ska gräva upp med lillgrävan. Vi försökte slå nytt hål men hammen bara gled. Så jag tar så kör ner den hit och så tar vi och startar. Och då ska Claes hoppa in i lillgrävan. Tur man är smidig. Är det mycket plats där i eller? Det är inte som på dig nu. Så vi testar att bara borra lite där. Berget eller stenen eller vad vi ska kalla det för är ju, den lutar ju precis ner där. Hydraularmarna bara glider av. Jag ser man kan komma lite snett i det lilla hålet. Det var ju synd att den inte var ny nu för då var den mer spetsig. Nu är den lite trubbig så vi får se om det går. Jag vågar inte gräva upp helt. Jag vet inte hur stor den här stenen är så att det drar med de andra och sådana här saker. Men vi kör på. Så då ska vi ta så hamra sönder berget. Jag ska att vi går där. Nu kör jag upp. Ska vi testa och så kör ner.
För det ligger en del stenar nu i... Det har tagit ungefär lika lång tid som att sätta till hästen av alla ungefär. Så då har vi fått löst problemet och börjar fylla igen hålet igen. Och så blir det då att vi fyller upp och så slår ett nytt hål. Du kan bara stå på den sidan så drar du fram och tillbaka lite. Så nu har vi äntligen fått ner benet rätt. Nu ska det bara justeras upp. Så kan jag göra färdigt den här raden också. Så vi kör på. Så då har jag och Einar fått mäta upp den 6:e raden. Och så ska punkterna bara målas. Så jag har fått målat på den första raden. Så ska jag bara måla punkterna på denna raden. Och så ska även måttbandet bort. Så tar vi och kör på. Så då ska vi ta oss och slå hålen för sista raden.
Ja, då är vi på de 4 sista häderna. Ja. Ja, ner. Tillbaka lite. Lite till. Nej, ner. Så nu är vi på sista hålet. Ut. Ja. Ut. Ja. Då är det väl inga mer hål, va? Nej, det ska vara allt. Jag trodde vi skulle behöva ändra ett par där, men det behövs inte. Och hammaren har funkat bra. Ja. Inga läckage. Så nu behöver vi väl inte ha hammaren något mer? Nej, inte vad jag vet i alla fall.